först in topp, slitklubb och verano. Därefter start nummer 3, araka. Kom igen nu, Sandra! Sandra, varsågod och vi. Nästa startande är Sandra Bergstöd och Verano. Varsågod och rik. De tävlar för Fintorps ridklubb. Därefter håller start nummer 4 Jessica Bjärnvig-Sebrell. Och vi har alltså två ekipage inne på banan samtidigt, men man får absolut inte stå i vägen och man får tänka på att ryttarna kan rida andra vägar än man själv hade tänkt sig. Så se alltså upp för varandra. Just